the system. Ja, varsågod. Tack. Ja, jag heter Joakim Nordström och tänkte prata lite om Java för Amiga. Vilket är mitt lilla kvällsprojekt som jag håller på med. På dagtid är jag systemutvecklare här på Tela i Uppsala. Men på kvällar och ensamma helger och så sitter jag och försöker få Java för Amiga att funka. Det jag håller på med kallas då Jamiga. Och jag har fortsatt på ett open source-projekt som började typ 2003-2005 någonting. Det var Peter Werner och André Dörfler på tyska tror jag. Och de började då göra Java för Amiga och de släppte någon version typ 2005 och sen så har det inte hänt så mycket förrän typ 2009-2010 då jag började titta på det. Och då stödde det delar av Java 4 och det blir lite, om man kan Java så hoppas jag man får någonting med sig och kan man ingenting om Java så hoppas jag också man får någonting med sig. Så alla ska säkert bli nöjda när vi är klara. Eller så har jag förvirrat alla väldigt mycket. Men målararkitekturen är då Amiga. Och jag jobbar på nästa generations Amigor. Så det är inte den här första Amiga vi såg på bilden, typ Amiga 500 eller så, som jag främst fokuserar på. Utan det är nästa generation då. Och Amiga trodde, eller Ace säljer fortfarande någon sorts datorer. Och den jag har bygger på en PowerPC-processor med den här processorn, P60, bla bla bla. Och om jag inte missminner mig så var den här Mac skulle ha använt i sin bärbara dator när de fortfarande hade PowerPC-processor. Men sen gick de över till och operativsystemet är Amiga OS 4.1 då, senaste versionen. Så det är målararkitektur. Kort fråga. Ja. Kan man köra äldre Amiga bara för den här? Ja, det kan man. Amiga OS 4 emulerar då den gamla Amigan och delar av systembiblioteken som används av den gamla programmen har PC. Som gammal Amiga-användare, har de fixat det där största problemet de hade? Att hela filsystemet blev korrupt när det kraschade? Ja, det finns. Det finns några nya filsystemsvarianter som inte ska vara lika dåliga. Har de tagit bort Guru Meditation? Ja, tyvärr. De har ersatt den med Grim Reaper. Så kuren är borta, men problemet finns kvar. Men jag tänkte börja med att gå igenom delarna som ingår i en typisk Java-installation då, så att vi får en liten gemensam grund att stå på. Det blir lite översiktligt. Men det är i princip de här 4 delarna. Och jag tänkte gå igenom dem var för sig efter varandra. Så vi kan börja på JVM-en. Och JVM-en, alltså Java Virtual Machine, det är vanligtvis bara en exekverbar fil, java.exe vanligtvis. Och den har då till uppgift att exekvera bytekod. Och bytekod är ju den virtuella maskinens instruktioner. På samma sätt som x86 har x86-instruktioner och PowerPC har PowerPC-instruktioner, så har den virtuella maskinen bytekod-instruktioner. Och det den här JVM gör är helt enkelt att översätta från bytekod till processorinstruktion. I det enklaste fallet så är det ganska enkelt. Man kan översätta dem ganska rakt av. Ibland är en bytekod flera olika processorinstruktioner och så vidare. Men sen, det här är en ganska långsam process om man bara gör det enkelt då. Så om man ska ha mer avancerad JVM så blir det genast mycket svårare. Då ska man ha git-kompilering och man ska göra diverse mycket klura saker. JVM har även hand om att hantera allt minne och sånt där. JVM. Och sen så om vi går till höger så har vi ett klassbibliotek. Och det är det här som bygger upp Java-standarden. Man brukar prata om Java SE-standarden. Och det är alla standard-Java-klasser som man använder när man utvecklar i Java. Och det är typ Oracle som bestämmer hur den som ska se ut. I princip.
Ja, och ni som kan Java, då är det alla de här standardklasserna som ligger under Java-paketet eller Java-paketet för lite olika listor, skriva ut saker på konsolen, öppna filer och hålla på med XML och lite sånt där. Lite olika saker, smått och gott. Men det som ligger upp Java-standarden. Och sen så för att till exempel öppna en fil så måste vi på något sätt komma åt filen i operativsystemet. Och då har vi något som kallas native-bibliotek. Och det är då liksom en väg att gå från klassbiblioteken som är likadana för alla JVM, för alla Java-grejer oavsett vilken dator man kör på. Så har vi samma klassbibliotek. Men det här native-biblioteket är då olika. Om vi är på Windows så är det typ en DLL oftast, eller flera DLLer. Det är på Unix och Linux så är det shared objects. Och nu är det på Amiga OS så är det .live-filer. Ja, och det var i princip de olika delarna som vi har då. Och nu tänkte jag gå igenom vad vi har för olika alternativ för de här olika delarna. Och ja, klassbiblioteket och native-biblioteket. Ja, man får oftast båda två om man väljer någonting. Och det är väl i stort sett två olika alternativ vi har. Idag har vi OpenJDK som är Oracles den liksom officiella standarden. Och sen så har vi även GNU ClassPath. OpenJDK stödjer de senare varianterna 7, Java 7, 8, 9 och de håller på med 10 nu då. Och i början när Java började utvecklas så hette det ju inte OpenJDK utan då hette det bara JDK. Men sen så någon gång, jag vet inte när det var, men det var väl någonstans mellan Java 6 och Java 7 tror jag. Jag vet inte hur många år sedan det var. Men då beslöt väl, jag tror det var Sando som gjorde det och beslöt att öppna upp och göra hela JDK till öppen källkod. Men innan det, typ runt 98, så var hela JDK stängd källkod. Och då var det några som startade GNU ClassPath som var tänkt att vara en öppen variant av Java-standarden. Så de implementerade allt själva som stödde hela Java-standarden. Och ja, sen när OpenJDK blev open så slutade folk lite hålla på med GNU ClassPath. Och många som började utveckla där har gått vidare till att utveckla på OpenJDK. En del anställer på Oracle och andra hjälper bara till med vilka olika JVM-alternativ. Det som man troligtvis använder idag är Oracles Spot som, om jag inte helt missminner mig, är typ en kombination av JVM-erna JRocket och Hotspot. JRocket är faktiskt en virtuell maskin utvecklad av ett svenskt bolag, men sen blev den uppköpt av Oracle. Eller om det var Sun, jag vet inte när det var, men de som jobbar med JRocket är typ anställda på Oracle och har på tiden ansatt. Microsoft och MacOS hade faktiskt en egen JVM fram till 2001. Eller ja, Microsoft hade den fram till 2001 och MacOS hade sin egen fram till OS X typ. Sen slopade väl de det och så låter de folk på sina själva. Sen har vi en som heter Kaffe. Det är också öppen källkod och den kan man köra med GNU ClassPath. Den finns även för gamla klassikamigor, alltså 608-processorn. Om man känner för det. Jamiga, det här projektet som jag bygger vidare på, har också en egen virtuell maskin då. Den ska väl gå att köra på klassiska amigor också. Sen har vi en annan variant här, GCJ, som GNU Compiler för Java. Där man helt enkelt kompilerar antingen Java-kod eller bytekod till maskinberoende kod då. Så man översätter bytekoden till x86-kod eller tolkningskod. Så då får man en binär som man måste kompilera för varje maskin man vill köra den. Sen kan vi nämna Dalvik som är Androids virtuella maskin. Och frågan är om det inte är JamVM. Det finns någon liten dispyt med att Google typ tog JamVM och ändrade lite på den och kallade Dalvik. Jag vet inte om man går tillbaka till JamVM. Men vi kan fortsätta på den här JamVM.
Den är utvecklad typ sedan 2003. Och den är som en C med lite assembler och använder POSIX-trådar och den stöder PowerPC. Och det här tyckte jag var trevligt och intressant. Så jag valde att istället för att fortsätta på Yamigas virtuella maskin så började jag kolla på YAMVM. Att använda den istället då. Och det är det jag har gjort. Den, från början då så stödde den bara GNU Classpath, men sen så när OpenJDK blev open så har den stött den också. Så när jag håller på att utveckla så håller jag på att porta YAMVM till Amiga. En liten summering då. JVM som jag kommer att prata om är YAMVM. Klassbiblioteket är just nu GNU Classpath, för det original Amiga stödde GNU Classpath. Så det är den jag har fortsatt på liksom. Native-biblioteken, .library och Amiga OS 31. Jag pratar lite kort om det här. GNU Classpath har då ett litet interface från klassbiblioteket via Native-biblioteket ner till operativsystemet. Och det är ett antal olika bibliotek. Och de här olika biblioteken stämmer ganska väl överens med själva Java-paketen. Jämför vi här med OpenJDK så har de typ ett enda stort bibliotek för alla klasser. En liten skärmdump från hur det kan se ut i GNU Classpaths filstruktur. Här har vi Java-standardens javalang.system. Den har lite kopplingar ner till operativsystemet och då hittar man dem i VM-system.java. Och det är en ganska trevlig koppling där. Man vet liksom, har vi en Java-klass så vet vi vilken native-klass vi ska kolla ut för att hitta vart det finns kopplingar ner till operativsystemet. I OpenJDK är det inte riktigt lika snyggt, men jag tror att de försöker få det snyggare så. Och nu ska vi köra lite Amiga. Jag tänkte gå igenom hur det ser ut när man kör igång ett Java-program och vad som händer i Java-koden då. Så nu kommer det lite kod. Här har vi ett litet Java-program. Vi har en main-funktion som kommer att skriva ut på konsolen Hello Uppsala. Det här är Hello World liksom i Java. Och jag tänkte att vi skulle kolla lite på vad som händer under huven när vi gör det här. Kort fråga, är det en Amiga-maskin eller? Nej, det är en Ubuntu. Amigan har jag hemma och den är för stor att släppa med. Så det här är bara bilder. Men vi börjar här i java.lang.system. System är alltså en klass i Java-standarden. Och sen så har vi ett litet objekt här, out. Om vi går till den här systemklassen då, så kommer vi hitta att out är en printstream. Och om man kan sin Java så vet man att printstream har en metod som heter println för att skriva ut en rad då, till den här printstreamen. Men sen ska vi kolla på vad out initialiseras till. Och då har vi den här VM-systemklassen som har en metod med standard output stream. Så då går vi vidare till den klassen. Och nu är det här då VM-system. Det är alltså den tillhör inte Java-standarden utan en del av klassbiblioteket och GNU Classpath. Och i VM-system har vi en metod med standard output stream. Den refererar en print stream som wrappas runt en buffer output stream som wrappas runt en file output stream. Om man kan Java så vet man att det måste strömmar som vi struntar i det så länge. Huvudsaken är den här file descriptor.out. Det här är bara lite vanlig Java-kod, men den här file descriptor.out är lite intressant. Så går vi vidare till den. Då kommer vi till en ny klass, file descriptor, och den hade ett objekt som heter out där uppe. Och det är då ett file descriptor-objekt som vi skickar in någon sorts file channel impl.out igen. Så vi går vidare till klassen file channel impl.
Och hittar där objektet out. Någonstans där. Och ja, vi kan se här. Här laddar vi då ett library i Java 9. Så när den här raden kör så kommer vi öppna Java 9.library. Hade varit på minnet så hade vi Java 9.dll. Men nu är det alltså library. Så den laddas där. Men vi kan fortsätta med out här. Vi ser här nere. Här sätter vi out till CH. Och CH har vi tidigare satt här till en filechannel int. Som vi wrappar runt en liten vim filechannel.get standard out. Så vi går vidare till den här vim filechannel-klassen. Och då ser vi hade en metod här, get standard out. Så letar vi till den metoden. Där har vi en get standard out. Den returnerar en ny vim filechannel. Och anropar en metod standard out fd. Och så kommer vi till standard out fd här. Och den har ingen direkt så här metod, den bara finns här. Men den har ett intressant litet ord där, native. Det här betyder alltså att det här anropet kommer att ske till någon sorts native-bibliotek. Och nu kommer vi gå från Java till C. Så det här är C-kod alltså. Och det här är funktionen som körs när vi anropar den här native-metoden, standard.fd. Då kommer den här köras. Och nu, om man kan sin Amiga, om man har programmerat Amiga, så kan man känna igen den här output. Det här är alltså en C-funktion i Amigans standardbibliotek som returnerar en pekare till konsolen. Så vi har en liten pekare till konsolen här som sedan returnerar in. Och så går vi tillbaka alla vägar. Så någonstans djupt in i den här system out så finns det en liten pekare till vår lilla C-funktion i Java. Så det här är ju en liten förklaring till varför Java är lite långsamt att starta upp liksom. För det var typ men 1996 så var det tog jättelång tid att starta upp hela JVM. Och det var ju för att alla de här klasserna skulle liksom laddas och allting skulle startas igång liksom. Det är också lite krångligt att felsöka sånt där när man inte riktigt vet vad man är. Det här anropet det här anropet härifrån, från Java-koden till C-koden, det ser lite magiskt ut. Och det är lite magiskt, men inte så jättemagiskt. Men vi kan ta lite kort om det. För hur vet liksom JVM att den här, JVM vet att när det står native framför en metod så är den native. Men hur vet den vilken native-funktion den ska hitta då? När vi har vårt lilla bibliotek så kan det exportera lite olika funktioner då. Och i Java-standarden så säger man att alla de här funktionerna som exporteras av native-biblioteket kommer ha ett standardnamn då. Där man har ett prefix och så har man paketnamn och metodnamn och så ett argument. Så det sker naturligt uppslag där. Och när vi har de här små header-definitionerna i C-koden och kompilerar den så vet kompilatorn att här är en funktion vi ska exportera som någon annan anropar. Men så funkar det tyvärr inte på Amigan då. Utan i våra Amigans bibliotek så exporterar vi bara en funktion, getLibraryContent, och den returnerar då i sin tur en liten struktur här där JVM kan slå upp vilken funktion vi vill anropa. Så det är en liten skillnad då. Sen lite mer kod, ett helt annat exempel. Vi ska kolla på VM Secure Random Java. VM-fixet säger att det kan finnas native-metoder här. Och vad den här klassen gör det är att den genererar ett slumpmässigt frö. Och det används för typ, om man vill kryptera saker så att då har man någon sorts slumpmässig grej. Och en av mina användare som skulle testa i Amiga
hittade någon litet krypteringsbibliotek som försökte köra. Men när man körde det så verkade hela maskinen frysa liksom. Och det här är Windows Secure Random-klassen. Vi behöver inte titta på detaljerna. Men här har vi en metod Generate Seed som då returnerar ett slumpmässigt frö. Och vad den gör är att den startar typ 8 trådar som får snurra runt och räkna upp någon räknare och sen så typ slumpmässigt så kommer de avslutas och så kommer vi ha ett litet slumpvärde. Och det var alltså här som min JVM liksom startar 8 trådar och sen så blir det en race condition någonstans som jag inte har löst än. Men jag lyckades förkorta ner den här funktionen till det här. Där de öppnar en fil från random, och random är då alltså en enhet på Amiga som genererar slumpmässiga tal. Så det blir lite kortare och lite mer behändigt efter det där, och mycket snabbare. Bara för att se så har vi här en variant från någon Unix-variant där vi också har ett native-anrop till någon generate-sida, och de gör ett native-anrop som ser ut sådär i C-koden. Och här använder de C++ och då får man lite, då kan man använda den objektorienteringen som finns där som kopplar lite bättre mot Java. För skoj skulle man inte få Win32-varianten då skickar vi bara lite exception att den här metoden finns inte för Win32 i just den här varianten. Här kommer gurun. Det har vi inte alls planerat. Nej, vad jobbigt. Men ett annat problem jag hade var hur de här trådarna håller på då. För jag upplevde ett problem när jag provade lite nätverksstöd då. Så jag startade ett Java-program som öppnade en socket. Och den här socketen ska då prata med någon annan dator någonstans och skicka någonting eller någonting sånt. Och så tänkte jag att det kan ju vara trevligt att lägga in någon egen tråd så att den får liksom hålla på med kommunikationen där och börja prata med den, och så kan den här huvudtråden göra någonting annat då. Så jag tänkte att då är det väl bara att starta en socket och skicka iväg den socketen till den här lilla tråden. Så vi skapar en socket och sen så startar vi en ny tråd och så försöker jag läsa från socketen här då. Men då fick jag ett litet fel. För tydligen argumentet S, det här argumentet, är tydligen ingen socket. Och det var jättekonstigt. För jag gjorde en socket av det här. Den ligger där. Hallå, kom igen. Men om man då läser i Amigans lilla dokumentation så kan man se att den här socketen bara finns i den här processen. Så den får ett ID som bara gäller i den här Amiga-processen. Det finns vägar att gå runt så att man kan få det privat, men de vägarna är lite jobbiga. Så här var jag då tvungen att göra en liten abrovinkel där jag startade en ny socketprocess som en Amiga-process. Och i den öppnar en socket. Och då istället för att skicka iväg en socketpekare dit så skickar jag iväg en pekare till den här processen. Så då får den där tråden liksom prata med den här processen. Och vi ska fortsätta med de här trådarna. Jag nämnde det förut att JamVM använder POSIX-trådar medan Amiga OS har processer. Och POSIX-trådar är lite mer, kanske kan man säga, lättviktiga än vad Amiga OS-processer är. Amiga OS-processer har lite olika kopplingar till DOS-bibliotek och lite sånt. Alltså de är lite tyngre. Ja. Har de kvar det gamla DOS-köret? PCFL, allting och processer? Och... Det är väl typ borta i med Amiga OS 4. De hade den här processer som var tunga och så hade de threads. Ja, just det. Ja, precis. Det är fortfarande kvar. Som du säger, så en Amiga-process är ju en sån här task som det är. Och den är mer lättviktig. Men Amiga-processerna har kopplingar till DOS och sånt. Medan de här
små lättviktiga tasks som inte har en koppling till DOS eller några andra grejer. Så om man ska skriva ut något på någon konsol eller göra någon disk-IO så kan man inte göra det i task idag en sån process. Men vi ska se här lite hur det ser ut. Här har vi då startat igång någon liten enkel Java-klass, start-thread, som inte, ja, den startar ingen tråd. Men vi ska se hur det ser ut när vi kör det på Amigan då. Och varje gång vi startar en ny JVM-instans så får vi förutom själva huvudprocessen som är den här, där själva Java körs. Och ja, om vi startar några fler trådar så kommer de synas här. Men vi får dessutom 3 andra, ska jag säga, Jamlingen-specifika Amiga-processer. Vi har en reference handler, en finalizer och en signal handler. Reference handler har hand om garbage collection, alltså tar hand om objekt man skapar och frigöra dem. Liksom. Så det är en tråd som har hand om det. Finalizern kör finalize-metoden på objekt som handlar om garbage collection. Och som en signal handler som en tråd som tar hand om signaler från skickar till programmet. Så det ser ut typ ut så här. Och nu tänkte jag försöka börja runda av, så då kan vi försöka avsluta det här lilla Java-programmet då, genom att trycka på Ctrl-C. Och det här Ctrl-C kommer att ta hand om signalhanterare. Och det är, ja, jag har fixat så att vi gör det i alla fall. Och när vi fick Ctrl-C till det så ska den då köra Java Line System Exit för att stänga av den. Nu vi ska stänga av och sen så kör den vim runtime exit. Ja, 2 Java-metoder. Och sen så kör vi native exit då. Och den här exit är den här C-exit som finns i C-biblioteken då. Men problemet när man kör den är bara den där processen försvinner. För som jag sa, Amiga-processer är ju lite större än bara POSIX-trådar. Hade det här varit POSIX-trådar och jag hade kört exit här, då hade den avslutats och sen så hade de där avslutats. Men inte i Amiga-fallet då. Så vad vi då istället får göra är att vi kör de där Java-metoderna exit och sen så skickar vi upp Ctrl-C till huvudprocessen så vi får en liten extra signal där. Och sen så kan då huvudprocessen avsluta de 3 processerna och sen så stänga alla bibliotek, frigöra mindre och sen så avsluta sig själv. Och med det så är jag väl typ klar. Berätta nuvarande status då. I Amiga är uppe i version 1.2 och man kan använda den från osportdepot.net. Och det finns även en del uppdateringar man kan hämta automatiskt. Hyfsat komplett stöd för Java 1.5. Vi har ingen stöd för grafik eller AVT och sånt än, men någon gång kanske. Ja, just det. Jag har en liten Twitter-klient som använder twitter4j.jar. Väldigt enkel. Här har jag gjort någon liten kommandoradsgrej som man kan köra och så får man ett fint tweet. Fantastisk tekniken går framåt även för Amiga. Planen framåt. Här gör jag ett litet test med OpenJDK då. Jag tror det här var... Jo, det var JDK 9 tror jag. Men jag saknar ju då Java.library så det är den jag måste implementera. För JamVM stödjer ju OpenJDK out of the box. Ska jag försöka fixa till så att man kan köra lite grafikgrejer och sånt då. Ja, det kan ju hända också. OpenJDK, man kan antingen bygga den som Oracle vill att man ska bygga den. Och det var en tanke att jag bara bygger den och så tar jag klassfilen därifrån och sen så försöker jag fixa ett fristående Java.library själv liksom på något sätt genom att iterativt se vilka metoder som saknas och sånt. Alternativt är att bygga det Iced-T och Iced-T är ett sätt att bygga all OpenJDK-kod fast med helt fria GNU-verktyg. För när man bygger OpenJDK så tror jag det är några grejer som inte är helt open source. Om man inte missförstår det hela.
Men när de bygger Ice-T så kan man även korskompilera, så jag kan kompilera nya grejer på den där. För annars måste jag tänka hela JDK till Amiga och låta den kompilera också. Så snabbt är det. Men det är väl det här står nu ungefär. Och ja, vill man ha mer information kan man följa mig på Twitter, Jakob2001, eller kolla på min blogg. Och vill man bara veta saker om Amiga kan man gå in på Amiga också. Det var mig. Tack för det. Frågor? Ja, jag tänkte säga, vad är största utmaningen i Logicos? Är det här med trådarna eller vad tycker du som har mest fast problem? Just nu är det nog OpenJDK för den att försöka kompilera, korskompilera den liksom. Men tidigare var det var mest tid egentligen. Att liksom få tid till att hinna göra någonting på de få kvällar man har. Liksom. Så mycket av arbetet är egentligen inte jätteavancerat. Men det är ju sådana här små buggar som uppkommer liksom. Som det där är svåraste. Ja. Hur ser processmodellen ut på nya Amiga OS? Alltså, bak i forntiden så var allting gemensamt med minnesrymd och kika vad du vill. Och... Ja, precis. Det får man väl inte göra längre. Om man gör det så kommer den här Green Reaper upp. Om man kluddar på någon annan. Så var det ändå i Windows 3. Det fanns ju någon sorts man kunde enabla MU på något sätt. Ja, möjligt. Jag vet inte heller om man ska sätta 30 baserad, då kunde man använda MU. Ja, just det. Ja, jo, precis. Ja, just det. Jo, det stämmer. Precis. Men det var väl ändå så att själva modellen var att skicka över en pekare till någon annan. Ja, jo, precis. Och det är väl fortfarande lite så det är. Man kan, när man allokerar minne, ange att det ska vara public, så då kommer alla vara typ. Okay. Eller ska man ange att det ska vara private, och helst ska man ange att det ska vara private för oftast liksom. Men när man har två processer som pratar med varandra så måste det vara public, annars kommer ju inte båda processerna åter. Men då är det globalt public alltså? Ja, precis. Det är precis så trådar implementerade. Yes. Ja, har du stött på funktioner som inte finns på Amiga motsvarande när de får mappar? Du nämnde den här krypto-grejen där till exempel, på random flöd och så vidare. Det måste finnas andra fall där det helt enkelt inte finns en motsvarighet och du kanske måste koppla ett tredjepartsbibliotek. Eller vad har du stött på det? Nej. Ska vi se. De har ju JVM och Nucleus har lite beroende, men alla de beroendena har faktiskt funnits i Amiga. Eller ja, POSIX-trådar finns inte. Det finns stöd för POSIX-trådar i Amiga OS, men den implementationen är lite halvdan, så då gjorde jag en egen. Som är väldigt Amiga-specifik, så man kan inte använda den vart som helst dessvärre, men den funkar för Amiga. Så det var väl en ganska stor grej. Du nämnde AVT och så in där, varför inte SVT? Nu ska vi se här, SVT är... Det är som en klippsound där. Ja, precis. Är inte det swing i bakgrunden eller är det AVT i bakgrunden? Alltså AVT försöker ju ta minsta gemensamma nämnare och göra allting som alla klarar av. SWT är baserat på GetCo på Unix-baserade och just det, precis. Så de har en egen native implementation av lågnivåering. Just den ingår inte i Java-standard. Nej. Så det får det att ingår i Java-standard. Så den är inte standard, därför är inte Nej, den ingår inte i. Det är väldigt specifikt. Men jag har kollat lite på det, men jag orkar inte just det. Varför är det inte standard? Windows är inte standard. Men betyder det då? Jag tror det. Super crappy video. Vilka är folk använder då? Nej, men alltså det är samtidigt, men det är ju väldigt specifikt typ så backenden, i alla fall i G2 personer är på det yttre. Det låter som att jag inte ska kolla än så länge. Yes. Ja. Sista frågan kanske. Har du några fler knytters i projektet? Jag hade en förut som hjälpte till med lite MorphOS-delar. Men nej, det var bara jag. Och på senaste tiden har det varit lite ont om commits för mig också. Hur är det med testkod och sånt? Det handlade Oracle det eller? Ja, Oracle har någon sorts litet
J-Trek tror jag heter. Det har jag inte kollat så mycket på. Men i GNU-klasspap finns det mål som är typ en hel testsvit för alla Java-klasser. Och om man kollar på en blogg så har jag en lista med alla som går igenom och som inte går igenom. Och hur många var det som gick igenom? Det var ganska många, typ 80% kanske. Jag vet inte, jag kan bli. Men ja, det finns. Ja, för mig. Tackar så mycket.